Hej, hej. Ja, det är jag som är Mulle Mac. Vill du verkligen slänga det här namnet? En gång byggde jag en bil av en massa gamla molioxer och mojänger. För jag ville fara till vägens ände för att se vad som fanns där. När vägen slutade började havet. Vad kunde finnas på andra sidan? Men man kan inte åka bil över havet. Några kraftiga stockar blev till en rejäl flotte. Men på havet gick vågorna höga. Det blev riktigt otrevligt. Jag holkade ur en kraftig trästam istället. Jo, det blev en kanot. Fast den var inte så sjövärdig. Finns det ett problem så finns det också en lösning. Jag spikade fast bräder på bottenstocken och det började likna en båt. Efter en lång och tung paddling rundade vi en udde och kom fram till ett båtvarv. Hon som hade varvet hette Kristina Columbus. Hon hade just byggt färdigt en båt som hon skulle segla jorden runt med. Kristina undrade om jag och Buffa ville vakta varvet medan hon var borta. Och det ville vi. Så gick det till när jag började bygga båtar. Vill du vara med? Ja. Ta och bestäm hur båten ska se ut under till. Alltså, vilken köl den ska ha. Den här båtens djupa köl hindrar att båten driver. Men kölen är väldigt lätt. Så båten lutar en hel del om man sätter segel. Men den är perfekt att köra med en liten utombordare inne i vikar. Med den här kölen får du en stabil och bra segeleka för mindre vatten. Med den här kölen får du en snabb och livlig segeljolle. En bra båt att ro med. Glider lätt i vattnet. Perfekt för strömmande åar och älvar. Och du, man kan sätta en snurra på den också. Jaha, radion kallar. Hej Mulle, det är Kristina Columbus. Tack för att du vill ta över mitt varv. Jag har gjort av med nästan alla delar som man bygger med. Men jag glömde ju att säga att du är digital. Ja, hon som du också känner. Hon skickar ofta nya saker. Men det är ju för långt för dig att åka och hälsa på henne. Men vet du vad? Hon håller kontakt över radion. Bygg nu många fina båtar. Och nu seglar jag. Hej då! Klickar du på kajen så kommer du... Ja, vad vill du bygga med? Ta prylen och lägg den på kajen eller på golvet i lagret.
En gammal Archimedes Penta. Det är en outslitlig motor. Och du, den har en liten inbyggd bensintank. Man sätter den i aktern, alltså där bak på båten. Fender skyddar båten mot skavsår. Du, jag vill bara säga en sak. Och det är det att snart sjunker den här skutan. Du kan inte sätta på fler saker på den. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa och backa, pil neråt. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa och backa, pil neråt. Ja, hörde du, om vi nu tänker oss att du ska ut och ro, då får du använda piltangent uppåt som åror. Och varje gång du trycker, då är det ett årtag. Men ska du sen svänga, då är det pil höger och pil vänster. Och då du bromsar, då trycker du pil neråt. Radion igen! Mulle, är du där? Det här är Viola. Jag tar gärna emot besök. Följ kusten söderut. Under bron så bor jag i viken. Hej då. Oj vad det blåser. Snart välter vi. Kyrkön. Där har vi prästen. Ja, inte vet jag om det är Guds pekfinger eller om jag bara är glömsk. Nej, nu har Bibeln min hamnat någon annanstans än under min arm. Har du sett till? Men tar jag den? Nej. Aj, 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 aj. Ja, då lär det nog bli en vimsig predikan på söndag. Ja, vad ska han tro då? Han där uppe. Bränslet är slut. Jaha. Åh hej. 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 Åh, åh hej. Åh, åh hej. Åh, åh hej. Min kista är tom. Jag måste hem och få något i magen. Vrida och vända, fundera och fixa.
Till slut har man hittat på något nytt med gamla grunker. Nu lutar det otäckt. Känner du lucka? Hej du! Nu har myrarna på Myrön beställt mer strömming. Kan du frakta över ett lass? Ja, nej. Nej, den frakten är nog för tung för den här båten jag har nu. Man blir hungrig på sjön. Nej, nu måste jag hem och äta. Tja, det är Doris. Du, snacka om IT-ålder. 2-3 klick, ett par surfarvänder på internet. Och man kan kolla in grejer och bygga båtar med över hela världen. Jag har lagt ett gäng i ditt lager. Vi ses, hej då. Men ser man på... Doris Digital dona fram nya grejer. Något hållbart att hålla i. Pulpit var namnet. Vill.
Sjön suger. Ja ja. Dags att vända om och få något i sitt eget skrov. Du, ställ ut båten. Här har vi båtutställningstävling. Vill du veta hur kul din båt är? Ställ ut så sätter jag poäng. En riktigt kul båt, den ger jag medalj. Jaha, ett poäng. Men inte särskilt kul båt. Digital här. Jag har städat i garaget och fick en del gammal skrot över. Jag har skickat det till dig. Ciao, Bello. Nya mollyoxer och mojänger. Alldeles säkert från Doris. Du, jag vill bara säga en sak. Och det är det att snart sjunker den här skutan. Du kan inte sätta på fler saker på det. Bra utombordare för att vara så liten. Mm, bra båt. I det här exemplet kommer vinden från väster. När du seglar så använder du piltangenterna för att öka och sänka farten. Om seglet är helt utsläppt och står och fladdrar i vinden, ja, då får ju båten ingen fart alls. Men om du med hjälp av piltangenterna drar in det så att vinden får tag i seglet, då får båten fart. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa, pil neråt. Ja, det går ju inte att segla rätt mot vinden. Istället så måste du åka i zigzag och det kallas för att kryssa. Om du har vinden rakt bakifrån så ska du fälla ut seglet så mycket det går. Det kallas för att länsa. I det här exemplet kommer vinden från väster. När du seglar så använder du piltangenterna för att öka och sänka farten. Om seglet är helt utsläppt och står och fladdrar i vinden, ja, då får ju båten ingen fart alls. Men om du med hjälp av piltangenterna drar in det så att vinden får tag i seglet, då får båten fart. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa, pil neråt. Ja, det går ju inte att segla rätt mot vinden. Istället så måste du åka i zigzag och det kallas för att kryssa. Nej, nu höll det på att gå illa.
Oj vad det blåser. Snart välter vi. Här bor en författare. Han heter Sam Skribbler. Hej Sam, du ville visst träffa mig. Ja, det stämmer bra. Kom in. Kom in så ska jag berätta något för dig. Ända sedan jag var liten har jag undrat vad som egentligen hände Fabian Fälting, dykaren. Jag växte upp hos farfar och farmor i Nantucket. Vart mina föräldrar tog vägen, det vet jag inte. Mitt liv är fullt av försvunna personer. Det är kanske därför jag skriver berättelser om människor som försvunnit. Det är ju ett sätt att få tillbaka dem. Farfar sa att Fälting var den järvaste dykaren från Vrakviken till Kyrkön. Fälting var hård som flinta på ytan, men inuti var han lika skör som kristallglas. Det är det som är riktigt mod, sa han. Att ha förstånd att vara rädd, men ändå våga något utanför sig själv. Och nu skriver jag en bok om Fälting. Det är det viktigaste jag har gjort i hela mitt liv. Jag har hört att han bodde i en stuga längs med floden, förbi mitt hus och längre in i skogen. Jag vill att du åker dit och letar efter hans dagbok. Tror du att du kan och vågar det, Mulle? Ja, man är ju nyfiken. Och det kanske finns någon mullejox där man kan ta med sig därifrån. Tack. Det här är så himla spännande. Ja, du. Att då och då få komma ut på havet. Det är nödvändigt. Jaha, radion kallar. Hejsan, Mulle. Det är mig.
Man vill prata med Mulle. Hej! Sjön suger. Jaja, dags att vända om och få något i sitt eget skrov. Thank you.
Åh, hej. Åh, hej. Tänk va. Det är här Fabian Fältings stuga ligger. Det var inte lätt att ta sig hit. Men nu är vi framme. Där ligger en bok. Vet du, jag tror att det där är Fältings dagbok. Åh, hej. Mulle, det är Doris. Nu kommer du att bli glad. Jag hittar en otroligt ball ritning över ett båtskrov på nätet. Gå och kolla bland dina ritningar så hittar du den där. Puss, puss. Här bor en författare. Han heter Sam Skribbler. Sam, titta vad jag hittar längre upp för älven. Jag tror att det är Fältings dagbok. Det står FF på den. Det ser jag direkt att det är. Fantastic. Nu har jag mer material till min bok. Mulle, kom med in så ska jag berätta mera. Tack. Helt otroligt. Fantastic. Vet du vad min farfar brukade säga mer? Jo, att Fälting hade en dröm. Och det var att komma till Vargön och Vrakviken. Och där skulle han upprätta sin bas som tungdykare. Där skulle han gå ned i djupens djup. Han hade fått för sig att det fanns något speciellt i trakten kring Vargön. Ja, du kanske måste åka vidare. Jo, jag måste nog det. Vi hörs. Tack. Det här är så himla spännande.
Oj vad det blåser. Snart välter vi. Här på... Nej, men tänk att du skulle komma förbi. Jag har en grej till en båt som har legat och skräpat ett tag. Den kan ju du ta. Blir man av med den? Tackar, tackar. Jag behöver vattna mina odlingar på Storön. Du anar inte vad mycket vatten det går åt. Kan du frakta dit lite? Ja, knepigt värre. Har ingen tank att ta vatten i. Nu lutar det otäckt. Slutsoppa. Åh, hej. Tja, jag heter Pia Pig och jag tappar min... Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Min kista är tom. Jag måste hem och få något i magen. Mojänger och mol... den här delen kan du inte göra något med just nu. Ja, här bor myrarna. Tvivel! Ja, har du någon strömming med det? Nej, det råkar sig så att jag just inte har det. Och då fattar du väl att du är mer än ovälkommen än annars. Här har du inget hämta, varken bensin eller mat. Jäklar! Mobilen ramlar i vattnet. Nej, men vad gör jag? Hallå du, snubben. Kan du plocka upp min mobil? Jag har lite bråttom. Tyvärr du. Men hade jag haft dykargrejer, då minns han. Då hade jag gått ner på botten och hämtat telefon din snabbare än du blinkar. Längre ut än så här åker vi inte. Där ute är stora.
Båten välter! Det är kallt i vattnet. Hoppas bärgaren har med sig varm choklad. Ser man på. Suverän skuta. Oj vad det blåser. Snart välter vi. Nej, nu höll det på att gå illa. Båten välter! Det är kallt i vattnet. Hoppas bärgaren har med sig varm choklad. Rymden, hallå hallå. Doris Digital anropar. Jag har skickat lite nya grunkor till dig. Du vet, det är bara att klicka sig fram på webben så trillar man på schyssta prylar. Ha det så bra så länge. Tja! Men ser man på. Doris Digital donar fram nya grejer. Rejäl doning. Mast från den berömda lotsbåten Pilot 2 med inbyggd radar. Bra lucka. Bra lucka. Jaha, då var det någon på radion igen. Hallå, it's me Sam igen. Du anar inte vad jag har hittat i den gamla boken du plockade fram. Du måste komma hit. Det är helt otroligt. Vrida och vända, fundera. Men du kan inte göra något med den här just nu. Det finns ju ingen ratt. Hur ska du då kunna styra? Va? Hej. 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 Tjusigt bygge. Man vill prata med Mulle.
Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Kyrkön! Där har vi prästen. Ja, man tackar, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Vad är det du brukar säga, Mulle? Det är Molly Joxer, va? Ja, du. Molly Joxers tack för att du hittade bibeln min. Här bor en författare. Han heter Sam Skribbler. Hej Sam, du ville visst träffa mig. Jättekul att du kommer på besök. Du anar inte vad jag har hittat. Jag har hittat en bit av en gammal karta. Den låg i Fältings dagbok. Den visar vägen till Vrakviken. Va? Kan du tänka dig? Fälting, den gamle filuren som gömde kartan i sin dagbok. I alla år har den legat där uppe i stugan och väntat på att någon skulle hitta den. Nu ska du ha kartbiten, Mulle. Du är rätt person att undersöka Vrakviken. Varsågod och lycka till. Nej, dra på trisser, herregud. Sjökortet som visar hur man hittar till Vrakviken. Tack du Sam. Nedrans hyggligt av dig och ge det till mig. Looking good, som vi säger i Amerikat. Men du kan inte göra något med den här just nu. Ja, den här delen kan du inte göra något med just nu. Ja, den här grunkan är inte så bra just nu.
Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Nej, nu höll det på att gå in. Känner du lukten? Här gör man surströmming. Men se Mulle, kan du ta ett laströmmingsburka till myrarna på myren åt mig? Jo då, det är klart att jag kan ta den frakten. Båten välter! Det är kallt i vattnet. Hoppas bärgaren har med sig varm choklad. Hej Mulle, det är Doris. Du, jag ramlade på en helschysst hemsida från yttre långt bort i stan. Och där kunde man ju köpa så himla fina prylar. Men när grejerna dök upp tog de ju en vansinnig plats. Du får ta hand om dem så länge. Bye bye. Nya mollyoxer och mojänger. Alldeles säkert från Doris. Ja, det är min gamla pyjamas. Jag har den som segel nu. Periskop. Har suttit på en ubåt. Ja, passar bra på kyrktornet. Ro, ro till Fiskeskär eller vart du nu vill. Små ror passar mindre båtar. Oj vad det blåser. Snart välter vi. Kyrkön. Där har vi prästen. Ja, man tackar, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Vad är det du brukar säga, Mulle? Det är mollyoxer, va? Jaha, du. Mollyoxers tack för att du hittade bibeln min. Någon anropar Mulle. Norra kustens lokalradio. Ja, då ska jag berätta att det kommer att blåsa från väster. När det gäller vinden blir den lagom stark. Inte för mycket, inte heller för lite. Så kommer solskenet att flöda. Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Klart. Där passerades mållinjen. Gratulerar. Snabbbåtsmedaljen är din.
Mm. Ja, här bor myrarna. Jaha, så det passar sig att ta med strömming idag. Jo då, här glittrar det av havets mättande silver minsann. Strömming i massor. Nej, inte för att skulle ha någon egentligen. Men jag kan väl ta en skvätt bensin och surströmmingsmacka om du ska snylta på myrens tillgång. Ja, här bor... Här i labyrinthavet har vi Mias koll och henne kan vi hälsa på då och då. Vi kommer här i Vrakviken har många fartyg sjunkit. Det är inte lätt att ta sig dit. Men man... Ja, längre ut än så här åker vi inte. Där ut. Bra att vi inte har någon motor. En sån skulle ju skrämma sälarna från vett. Bra att vi... Bra att vi inte har någon motor. Bra att vi inte har någon motor. En sån skulle ju skrämma sälarna från vettet. Tjusigt bygge. Den här delen går inte att sätta fast någonstans nu. Behöver du tanka? Där är en mack. Här är labyrint. Här är Vrakvik. Mm. Där i dimman bor den där mystiska svarte Sven. Här är labyrinthavet har vi Mias... Hörde du, stäng av motorn! Ljudet skrämmer ju sälarna! Åh, hej! Åh, hej!
Bra att vi inte har en... Sjön. Nej, nu måste jag hem och äta. Radioanrop. NKL, Norra Kustens lokalradio. Ja, då ska jag berätta att det kommer att blåsa från väster. När det gäller vinden blir den lagom stark. Inte för mycket och inte heller för lite. Så kommer solskenet att flöda. Ja, det var det hela. Men du kan inte göra något med den här just nu. Har man sett på attan? Där flyter ju Pias badring. Vi lämnar den till Birgit. Här har vi Viola Wallmarks ö. Där har hon sin Birgits bageri och pensionat. Hon bakar fint. För här är labyrint. In här har vi Birgits bageri. Du, kan inte den här badringen vara Pias, Montro? Ja, men visst, den ska jag ge till Pia. Här, Mulle, ska du få något som jag tror att du har användning av. Det är ett sjökort över labyrinthavet. Du vet, det är där Mia Minardi har sin koloni. Hon är så förtjust i dig så att jag tror att hon uppskattar att få besök. Nu förstår du. Nu har vi fått en bit sjökort som visar vägen till Mia Minardi. Det var inte dumt. Behöver du tanka? Där är en mack.
Jaha, då var det någon på radio. NKL, Norra Kustens lokalradio. Lystring, lystring, men vinden är svag, knappt mer än en flämtning över havet. Och det var väderläget. Tack för mig. Hörde du, stäng av motorn! Ljudet skrämmer ju sälarna. Hörde du, stäng av motorn! Här är labyrinthavet. Åh, åh, hej. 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 Åh, bra att vi inte har. Åh, hej. Åh, åh, hej. Åh, åh, hej. Min kista är tom. Jag måste hem och få något i magen. Hej, det är Doris. Du har nya prylar som väntar på dig. Hej då. Ja, den här grunkan är inte så bra just. Finemang! Doris Digital har surfat i cyberspace och fixat fram nya prylar. Åh, en fin gammal grunka. En bensintank? Ja, visst. Bra hytt för stor akter. Häffans härlig pryl för fartiga fartyg. Ratt och nakterhus i ett. Och i nakterhuset bor kompassen. Bra när man ska genom dimma. Ja, den här delen kan du inte göra något med just nu. En gång i det här är stor. Där är dim. Det här är labyrint. Man vill prata med Mulle. Norra Kustens lokalradio. Ja, då ska jag berätta att det kommer att blåsa från väster. När det gäller vinden blir den lagom stark. Inte för mycket, inte heller för lite.
Kompassen visar väg. Oj, vilken dimma. Du, vi har en kompass. Jag har ställt in kursen. Här inne i dimman bor Svarte Sven. Du har klarat att åka ända till Svarte Sven. Det var bra gjort. Du får långfärdsmedaljen. Svarte Sven, han är inte som andra han. En del påstår att han har varit pirat, men jag vet inte jag. Ingen har i alla fall sett hans ansikte. 15 gastar på dömans kista, Mullemäck. Mareld och Malström. Den sjunde vågen kan krossa allt. Välkommen du, Mulle. Det är inte många som vågar sig hit till Svartskär. Så du vill veta mer om han Fabian Fälting, dykarbasen? Stålsätt dig. Är du säker på att du törs? Fabian Fälting var en dykare det. Han gick på djup som ingen annan mänsklig varelse nått. Han såg sånt i havets avgrunder som människor inte ska se. Men en gång gick han, Fabian Fälting, för djupt i förlätt dykardräkt. Och då, där nere, i mörksens mörker, i djupsens djup. I djupsens djup, där varelser som aldrig sett ljus, aldrig känt värme, där. Nej, jag ska nog inte berätta mer. Du skulle ändå aldrig tro mig. Törs du då? Nå. Här är en gammal karta. Får se om du kan ta dig fram till hans gamla stuga. Nej, men ser man på. En del till sjökortet. Här ser man ju var Fälting bodde. Kompassen, nu lutar det otäckt. Nej, nu höll det på att gå illa. Förr i tiden, här är labyrint. Storön, här odlar viola blommor som behöver otroligt mycket vatten. Viola, hon gillar ovanliga blommor. Och just den här ska ha enorma mängder vatten. Nej, men vi har ju inte något vatten med oss till blomstren. Va? Hur tror du det går då? Du, får inte de där blomstren vatten snart kommer de att dö. Åh, jäklar vad sur Viola blir då. Nu lutar det otäckt. Bränslet är slut. Vilken tur att vi kan ta oss vidare på annat sätt. Bra båt. Ja.
Norra kustens lokalradio. Hallå alla båtmänniskor. Det här är väderprognosen. Men vinden är svag, knappt mer än en flämtning över havet. Och på himlen blir det lagom mycket moln. Ja, det var det hela. En gång i Hörde du, stäng av motorn. Ljudet skrämmer ju säl. Tom, jag måste hem och få något i magen. Här på ön bor Viola Wallmark. Mulle Mäck var bra. Jag behöver vattna mina odlingar på Storön. Du anar inte vad mycket vatten det går åt. Kan du frakta dit lite? Nja, knepigt värre. Har ingen tank att ta vatten i.